Hej! Ursäkta. Den här veckan är det ord för mat som är läxan. Och ni kommer ihåg, ni ska träna så ni kan orden. Här har vi fisk. En fisk. Fisk. Bröd, bröd, pasta, pasta, och pasta kan vara spaghetti, makaroner, alla möjliga sorter. Pasta är det stora ordet. Kyckling. Kyckling. Här har vi kyckling. Morötter. Morötter. En morot. Flera morötter. Paprika. Paprika. Här har vi paprikor. Här har vi en frukt. Ananas. Ananas. Här har vi sånt här dubbelord. Kött. Färs. Kött. Färs. Kött. Färs. Och färs är att det är malt. En grönsak, eller god grönsak. Broccoli. Broccoli. Som man med två sena är som ett K. Broccoli. Lök. Lök. Ö. Lök. Och ost. Ost. Titta många gånger och träna på orden, särskilt om ni inte kan.